här är det ju i första hand inte så att folk tänker att det här är någon som är gift med någon. Utan det här är, det finns möjligen en statsminister som är gift med mig. Hej och hjärtligt välkomna till säsongstart 2023 av podden Dagens Människa. Det är en podcast där vi pratar med kända svenskar om tro och existentiella frågor. Och nu är vi tillbaka i Ulf Kristerssons hus i Strängnäs, men den här gången för att träffa hans fru Birgitta. Ja, men precis. Det var ju ett par år sedan vi var där sist och då var han bara, ska man inte säga, men bara partiledare för Moderaterna. Nu har Ulf också blivit statsminister och Birgitta, hans fru, är ju liksom den intressanta i just det här avsnittet. Men det här med att han har blivit statsminister märks ju även för henne. Och utanför deras hus var det plötsligt liksom vakter och, ja, men lite annorlunda rigg. Ja, men verkligen stor skillnad. Ni kan gå tillbaka om ni vill lyssna på Ulf-avsnittet. Men Birgitta är ju en intressant person. Hon blir ju präst nu i veckan faktiskt. Och du och hon, Malin, har ju haft lite kontakt tidigare. Vi har pluggat några månader tillsammans teologi och sen råkade vi också växa upp i samma småstad, Strängnäs, Mälarens pärla, som vi brukar säga. Ja, underbart. Ja, men nu kör vi! Ja, men välkommen till podden Dagens Människa, Birgitta. Tack. Hur känns det här, tycker du? Vi har ju liksom varit här och intervjuat Ulf tidigare och nu sitter vi med dig. Ja, jag är glad att ni är här. Ja. Det är jättemysigt. Ja. Vi är glada också. Men hur har ditt liv förändrats sen din man blev statsminister för några månader sedan? Inte så mycket. Mitt liv har förändrats jättemycket det senaste året. Jättemycket. Men det har mer att göra med att alla barnen har flyttat hemifrån. På bara några månader så har liksom alla dragit. Min mamma gick bort i våras och hon har bott här i Strängnäs, så var det liksom en jätteviktig del av vår familj. Och sen är ju Ulf borta mycket mer än vad han var förut. Så på det sättet kan man säga att livet har verkligen, verkligen förändrats. Inte i första hand för att han är statsminister, utan för att livet förändras. Hur är det tomt här hemma, tycker du? Ja, det är hemskt tomt. Det är jätteroligt att ni kommer. För det är hemskt tomt. Och ja, det är jag och hunden. Och katten. Det är trevligt. Men jag tycker, när barnen flyttar så är det ju inte bara tre barn som flyttar. Det är pojkvänner och respektive och alla kompisar. Och det är liksom så många skor som försvinner på en gång. Det är ju en mycket större omställning än att någon liksom är statsminister ibland. Jo, men jag tänker verkligen så. Och du verkar ta det väldigt odramatiskt. Ja. Ja, men det är ju, alltså på ett sätt är det, ibland kan jag verkligen tänka att det här är så speciellt. Jag förstår det. Men oftare tänker jag ju att det är naturligt. Är man liksom ledande politiker så vill man vinna val och så vill man bilda regering. Det är liksom självklart på ett sätt. Och så är det bara att förhålla sig till allt det där runt omkring och försöka vara så cool som det går. Det går ganska bra faktiskt. Men ni har blivit serbos, läste jag. Inte än. Ja, inte än. Ni kanske såg när ni kom in att det fanns stor massa flyttkartonger i hallen. Och om några veckor så kommer vi bli delvis serbos. När Ulf kommer bo mer i Stockholm. Då åker han ut? Ja, då åker han ut. Men jag ska ju jobba här. Så att jag bor här. Och för våra ungdomar är ju här hemma. Man skapar ju liksom inte ett hem till någon som inte riktigt bor här. De kommer ju hem mest på helgen. Och då vill ju de komma hit och inte till något officiell byggnad i Stockholm. Så att vi räknar med att bo både här och där helt enkelt. Jag mest här tror jag, Ulf mest där, men det ska vi klara av. Jag tänker på den här lilla stan där jag själv har vuxit upp också. Alltså, hur är det för Strängnäsborna att det plötsligt bor en statsminister och en statsministerfru här? Blir de liksom upphåsade över det här? Nej, men jag vet faktiskt inte. Jag tror att det är lite både och. En del människor som tänker jag att de blir lite så här lokalpatriotiskt stolta. Det här är roligt för vår stad. Och någon här, vi fick en fin blomma av någon som sa, tänk Strängnäs grabb, det är roligt. Så det är fint. Och så tror jag andra tycker liksom att det stökar till. Man får inte köra den här vägen upp till kyrkan de brukar, för här är det skyddsobjekt och man får inte det och så. Och det är klart att det kan göra folk irriterade. Så det finns nog lite både och, tror jag. Du nämnde ju domkyrkan som är nära, och du ska ju alldeles strax prästvigas, Birgitta, i januari, om ett par veckor från nu. Hur känns det?
Ja, men det är också en... Det är faktiskt än mer en overklighetskänsla skulle jag säga. Det är ju en resa som har hållit på i... Den har faktiskt hållit på i över 30 år. Och det är ju liksom... Jag flyttade härifrån. Jag tog studenten en torsdag. Och sen flyttade jag på lördag morgon. För att... Ja, sommarjobba först tror jag. Och sen började läsa teologi i Uppsala direkt på hösten. För jag hade ju liksom bestämt att det var det här jag skulle göra. Sen blev det inte så. Alltså du skulle bli präst då? Absolut. Som verkligen präst? Absolut. Ja. Och kom in på teologen i Uppsala och flyttade för att börja plugga där. Men det kändes direkt då. Det kändes inte rätt då. Och så gjorde jag helt andra saker. Sen har den där frågan liksom snurrat runt i 30 år. Alltså bokstavligen i 30 år. Tills jag för då, vad det nu är då? Ungefär 5 år sedan. Lite drygt. Tänkte att nej, men nu är det nu eller inte alls. Och då blev det nu. Så på ett sätt är det smått overkligt det också. Att jag kan ha svårt att sätta mig in i att jag kommer liksom... Jag insåg att i församlingen där jag ska jobba nu så finns det en kalender för åren. Och då står det att jag, den helgen ansvarar jag för dop. Och så jag tänker, det är helt orimligt. Fast också helt självklart. Så det är lite samma grej. Det här är ju den mest självklara saken i världen. För jag har varit på väg hit så länge. Men också helt orimligt. Hur gick det till? Tänker du liksom att det här var, nu blir det väldigt kanske djupt på en gång, men att det här var liksom också Guds väg för dig, att du skulle gå göra något annat i 30 år? Ja, det är jag helt säker på. Det är jag faktiskt helt säker på. I morse så var jag i domkyrkan här i Strängnäs på företagarfrukost. Och då så var det mer än 100 personer som var på frukost i kyrkan, och det var liksom samtal om existentiell hälsa. Vad kan kyrkan bidra med? Som med människor som... Ja, vad kan kyrkan bidra med i perspektivet av existentiell hälsa? Och då satt jag och tittade ut i den här... Över de här alla fina människor som var där och det här fina kyrkorummet. Och så tänkte jag, här möts ju just precis här. Några veckor före min prästvigning så möts ju två världar som jag liksom känner mig 100% hemma i båda. Jag har drivit företag och varit företagare liksom hela mitt vuxna liv. Men här sitter de nu i min... I min domkyrka. Och då tänkte jag så här, nej men det finns ju något. Det har ju varit någon som har pekat ut en väg. Att känna sig bekväm i flera världar innan jag får det här stora förtroendet. Att kunna gå liksom Guds väg fast i flera världar. Det känns ju som en otrolig gåva. Som jag hoppas att jag kan förvalta. För det är ju många som liksom... De märkte på den här frukosten i morse, otrolig nyfikenhet. Men också många som faktiskt inte ens har varit i domkyrkan. Mm. Fast ändå, man tycker att den ligger där. Ja. Birgitta var ju uppfylld av den här företagsfrukosten som hon hade varit på tidigare på morgonen. Och hur hon fick visa folk, kanske företagare i Strängnäs domkyrkan för första gången. Ja, men man kan förstå känslan av det så här. Det här är hennes två favoritvärdar, två världar som möts. Och jag kan också förstå förvåningen över att vissa faktiskt inte har varit i domkyrkan. För domkyrkan är ju Strängnäs stolthet, Daniel. Alltså det är ju, vi får liksom inte nog av tanken på att Gustav Vasa kröntes till kung där och jada. Det har återkommit några gånger i podden. Men det är fantastiskt, Strängnäs domkyrka, absolut. Hur har din tro sett ut under de här åren när du har liksom arbetat en vecka i månaden i Kina och liksom som PR-konsult? Alltså, har den varit långt borta eller har den ändå funnits nära? Nej, men den har alltid varit nära. Den är så där, jag vill säga, den har alltid varit så här lite självklart barnatros, ganska lite oreflekterad, men liksom självklar, inte någon stor fråga om den finns eller inte. Den har varit självklart sedan jag var ganska liten, tror jag. Mm. Har jag gått till kyrkan jämt? Nej, det har jag inte. Speciellt i Kina var det ju nästan omöjligt. Men alltid haft den med mig och alltid försökt hitta vägar. För min egen liksom tro. Sen har jag då tyckt att det har varit lite bökigt med kyrkan som liksom plats och organisation och sådär. Men någon sorts grund, väldigt enkel barnatro. Kanske inte ens tro, en vetskap om att det finns. Att det är så här är, det vet jag. Det behöver jag inte liksom fundera så mycket på. Du nämnde det här för 5 år sedan att det började liksom, en resa. Vad var det som föranledde det?
Alltså, jag har nästan vid varje terminstart när universitetet startar, så har jag liksom de senaste 25 åren i alla fall tänkt att nu ska jag komma igång och plugga. Men det har liksom inte varit för mycket annat och allt det där. Och om några veckor nu så är det väl, måste jag tänka, är det 6 år sedan som min äldsta brorson tog sitt liv. Precis före jul. Och det där blev ju för mig och för många i vår familj en sorts existentiell vändpunkt förstås. Att fundera mycket över vad man gör på dagarna och varför man gör det man gör. Och kanske också framförallt vad vill jag lägga min tid och min energi på. Och under den här processen, tiden efter, så blev det här huset som ni sitter i nu blev också mycket en centralpunkt, eller man ska säga ett hjärta för hela vår stora familj. För jag och min familj är de som bor kvar här. Så det här var ju liksom, Strängnäs är ju för vår familj liksom någon sorts samlingspunkt. Och det blev det den där veckorna också i samband med, och han, begravningen var här i domkyrkan också. Och det gick bara ett par veckor efter det där, liksom när begravningen hade varit, och så sa jag besatt på något kundmöte och så, och tänkte att jag vet att jag håller på med bland det roligaste som finns. Men jag vill ändå inte fortsätta med det här, att jag måste liksom få göra något som är viktigt på riktigt. Jag ska inte skriva fler PM om strategier för att utveckla affärer i Asien, och så är jag klar med det där. Jag måste få göra något som är viktigt. Och så blev det så. På vilket sätt blev liksom din tro en tillgång i den svåra situationen för din familj? Alltså det är klart, sorgen blir inte, och den här totala ilskan och frustrationen och allt det där som väcks i en sån situation blir inte mindre. Men jag kan ändå känna så tydligt att hoppet finns ju så starkt. Att en min tro bär in i ett hopp som den som inte tror liksom saknar, tror jag. Och jag kunde ju se i familjen att många grep efter hoppet. Som kanske inte hade funderat så mycket på det förut. Och då tänkte jag också det där, att jag vill artikulera det här bättre. För jag känner det så starkt för mig själv. Men om man har hållit på mycket med, till exempel skrivit strategier och papper och sådär, va? Och sen så ska man helt plötsligt börja prata tro. Jag kände mig då liksom fullvuxen, snart 50-åring då, som att jag kunde inte uttrycka det här. Jag var på en 7-åringsnivå, liksom, ni vet, så här, först åkte jag till mormor, sen köpte vi glass. Alltså jag hade inte språket. Och jag är inte säker på att jag har det riktigt nu heller, men både den teoretiska utbildningen och, alltså teologiutbildningen, men också all praktik och allt testat, prova och predika. Så att jag började liksom få språket för det här hoppet. Jag började kunna artikulera någonting som kanske någon annan kan plocka upp och tänka att aha, är det så där man kan tänka? Och det kändes ju viktigt. Att min tro har burit hela tiden, men jag har inte vågat eller kunnat eller haft verktygen att dela den. För att jag har inte pratat tro hemma på det sättet. Jag har inte, sen jag var tonåring, har jag liksom varit i sammanhang där man pratar tro och liv. Men det har ändå utbildningen verkligen hjälpt till med, skulle jag säga. Vad har hänt liksom med din personliga tro under den här utbildningen, skulle du säga? Det allra viktigaste är att den har fått ett språk. Ibland genom att ta spjärn mot hur kyrkan uttrycker sig, att jag tänker, oj, så där krångligt är det väl inte, eller så. Men också genom bilder som andra har målat eller tänkt, eller så, att jag verkligen har utforskat det. Det tycker jag är jätteviktigt. Men tron har också fått en tydligare kontur i att bli mer medveten om en tradition, om en, vad ska vi säga, ett görande, en form för tron. Jag har ju liksom alltid gått i kyrkan, jag har sjungit i kyrkan hela mitt liv, så att jag vet ju hur man firar gudstjänst här. Men det är också bra det där genom utbildningen, att jag har sett en mycket större bredd. Liksom, vad är riten? Vad spelar traditionen för roll? Hur gör vi? Hur gör vi tro av det här? Så språk och, vad ska vi säga, tradition och hantverk kanske. Hur hjälper vi varandra att leva tro? Det är också något som utbildningen har gett. Och ibland kan jag tycka att den har varit väldigt, väldigt lång och så. Men jag kan ju också se, jag har en liten fin anteckningsbok eller någon sorts andlig dagbok eller något. Så där jag bara skriver om de här sortens frågor för mig själv. Och då kan jag se att det har hänt jättemycket under de här åren. Som jag liksom inte kan sätta fingret på. Det var den föreläsningen eller det var den tentan. Eller,
Utan det är något annat liksom. Och det är ju, det är tiden men också sammanhanget. På Enskilda högskolan i Bromma så träffar man ju också människor från olika samfund. Vilket jag tycker är jättevärdefullt. Har varit otroligt kul att prata med unga killar som tänker sig en framtid i pingst. Eller någon, ett gäng pastorer i Ekumenia som är på väg. Liksom ungdomar som är på. Det är ju jätteroligt. Alltså jag tänker att du nästan lika gärna hade kunnat vara frikyrklig. Du känns som en väldigt ekumenisk person. Ja, men jag är ekumenisk, tror jag verkligen att jag är. Jag är otroligt glad och stolt över den tradition jag kommer ifrån, men också jättenyfiken på de här liksom, vad som finns och vad vi kan göra tillsammans. Och, men också jag tänker mycket kring frågor kring liksom den världsvida kyrkan, att det här är ju liksom, det är någon sorts sorg över att vi inte är närmare varandra med katolska kyrkan, och det finns mycket det där, tycker jag. För mig är det så uppenbart att Kristus var en och vi är ett tillsammans. Så det här andra är liksom någon sorts ramverk. Och jag känner mig hemma i det här ramverket, men viktigare än så är inte det. Det viktigaste är liksom att hitta de där gemensamma skärningspunkterna, det tycker jag faktiskt. Birgitta känns verkligen som en superekumenisk person. Man har inga problem att se henne liksom i en frikyrka under något sån här, vad säger man, predikstolsbyte under någon ekumenisk bönevecka eller sådär. Nej, men det här tycker jag, det var någonting som man också kände när vi pluggade teologi tillsammans. Att hon gick liksom över hela klassen, gick ihop bra med allas resonemang på något sätt så. Men det är spännande, jag tänker så här, nu blir hon präst och man undrar, det känns som att ofta så har varje präst eller pastor någon grej som man så här gärna... Ett ärende? Ja, men som man gärna återkommer till. Är det någon speciell spik du kommer slå på som präst? Liksom, vad ser du dig själv liksom predika om eller betona eller sådär? Jag har tänkt på de sista månaderna att för mig det som kommer upp hela tiden är ju någon sorts kyrkosyn, gemenskapstematiken blir hela tiden jättestark. Alltså det är gemenskapen mellan oss som kristna men också med människor utanför. Att, liksom, att det är otroligt viktigt för mig, det öppna nattvardsbordet. Att här är faktiskt alla välkomna och här vi firar axel mot axel och vi gör det här tillsammans. Och vi bygger församling som en gemenskap, inte bara när vi ses på söndagen utan också för att vi vill leva ett liv som är liksom likt varandras. Dela tro och dela liv. Jag vill vara församling och jag vill att det ska vara en församling där man känner att man känner varandra och man tycker att det här är... Ja, vi delar viktiga värderingar och därmed ett liv tillsammans. Så tänker jag nog. Hur tänker du kring det här med, alltså du är ju liksom uppvuxen här i lilla Strängnäs, du går och handlar här nere på Präntan, köpcentret, och så är du, kommer du vara präst här från och med januari. Blir det inte väldigt tajt liksom att möta de här församlingen hela tiden? Jag tänker inte riktigt så, utan jag tänker att är man uppvuxen i småstaden, nu är ju Strängnäs faktiskt lite mindre småstad än vad den var när vi växte upp här. Det har skett ganska mycket inflyttning och det kommer mycket folk och sådär. Men det är ju en småstad. Och antingen gillar man det där att heja på många på ICA och att det tar lång tid. Man kan inte, idag är det fredag, man kan inte handla på ICA på eftermiddagen idag om man har bråttom. Utan då får man åka och handla på Lidl eller något annat. Det är bara så. Det tar liksom ett par timmar och gå ner. På Lidl känner du inga... Nej, men här nere i Strängnäs. Nej, men här går de äldre med rullatorer som har varit väninnor med min mamma och pappa i generationer. De är här. De som handlar samtidigt på Willys eller Lidl, de har också bråttom hem till sitt fredagsmys. Alltså det är ett annat tempo. Där hejar vi på varandra. Hej, hej. Men här nere, då är det är en social samvaro på ICA. Det bara är så på fredag eftermiddagar. Ja, det börjar redan på morgonen på ICA faktiskt. Du behöver inte kolla på klockan. Ja, nej, men det kommer bli en handling idag. Nej, inte på ICA. Nej. Det går inte. Och antingen gillar man det och tycker att det är en fin del av livet. Och, tycker man inte det, då ska man nog inte vara här. Men jag tycker, så, som jag ser med mig själv som präst, så kan jag liksom inte se något alternativ. Vad skulle alternativet vara? Att jag var präst där jag inte kände någon. Där jag inte visste liksom
Och i valet, jag förstår att alla inte kan välja så, men om jag nu har ett val när någon frågar mig, vill du jobba här? Och jag säger, ja det vill jag. Så är ju det ett val som jag tycker är fantastiskt att få göra. Sen var jag under, jag har gjort praktik i många församlingar och jag var till exempel i Torshäll under en period. Där är Ulf då, min man, är uppvuxen där. Och då märkte jag ju att efter bara några veckor där så hittade jag en massa kontakt. Alltså, ja, men den här mannen, han var ju kollega med min svärfar och de kände, och de där tränade gymnastik tillsammans. Ja, också kul. Så det är ju också ett förhållningssätt, tänker jag, som jag tycker är viktigt, att jag vill veta vilka som är församling och jag vill hitta de där kopplingarna. Men då har man ju mycket gratis om man har bott här stora delar av sitt liv. Finns det någon eventuell krock i att du är liksom statsministerns fru och liksom har ju själv varit aktiv i Moderaterna liksom och alltså kyrkan som ska på något sätt vara en opolitisk plats liksom? Nej, men jag tror inte det. Jag tror att det där är någonting som folk som står långt ifrån mig, som inte har pratat med mig någon gång, tror jag kan måla den där bilden att det skulle vara ett problem. Jag är liksom i första hand en troende kristen som också röstar i val. Och jag var, när jag var ung, var jag aktiv i ett parti. Men det är liksom, prioriteringen här är liksom lätt. Den är jättelätt för mig. Men det är också så att skälet till att jag tycker att det är så otroligt skönt att få vara och verka som präst första året just här i Strängnäs är ju att här känner ju alla mig sen jag var liten. Inte alla, men jag är ju uppvuxen här. Det här är ju liksom min hembygd. Och här är det ju i första hand inte så att folk tänker att det här är någon som är gift med någon. Utan det här är, det finns möjligen en statsminister som är gift med mig, men det är inte tvärtom. För så funkar småstäder. För församlingsmedlemmarna här som går i kyrkan varje söndag så är det ju en långt större sak. Det finns två stora saker det här året. Den största saken är att min mamma har gått bort. Som alla pratar om fortfarande hela tiden. För det var deras kompis och det är jobbigt. Och det enskilt största är att jag ska prästvigas. Att Ulf har fått ett nytt uppdrag, det tycker de är lite fint. Men det är liksom inte det som är grejen. Utan det är det som kretsar kring familj, kyrka, småstad. Så. Svenska kyrkan har ju ofta betraktats, åtminstone utifrån, som liksom lite vänster snarare. Mm. Är det här någonting som du upplever som en krock? Har du fått några gliringar eller sådär liksom? Ja då, massor. Men ja, om jag ska säga något om det där så kan vi säga att jag la av så snabbt för 30 år sedan, det hade mycket med det att göra. Att jag inte riktigt orkade vara en främmande fågel i en då ganska strömlinjeformad åsiktsgemenskap som jag upplevde som sena tonåren och tidiga 20-årsåldern där. Då tyckte jag att kyrkan var, och det sammanhang där jag fanns, var väldigt trång. Jag upplevde det som ung som svårt. Jag kan inte säga att det har blivit mindre. Det skulle jag inte våga, för jag vet inte riktigt. Men jag lägger mycket mindre vikt vid det. För jag vet vad som är kärnan. Jag kan bli förvånad eller irriterad eller så över uttalanden eller, men det påverkar mig inte riktigt på djupet. Därför att jag tänker att jag vet min rätt att leva enligt evangeliet, att tolka och att vara en del av en kristen gemenskap. Det vet jag. Och den påverkas inte av att det finns andra i den gemenskapen som har politiska åsikter som jag inte delar. Jag kan tycka att de ibland kunde tagga ner. Men det är inte värre än så för mig faktiskt. Men om man tar ett konkret exempel för ett par veckor sedan när Ulf Dinman och hans regering la fram Tidöavtalet, så gick en av biskoparna, Fredrik Modéus, ut och sa att Tidöavtalet inte var förenligt med kristen tro och Svenska kyrkans värderingar. Vad tänker du om det? Jag tycker att det är ett jättekonstigt uttalande. Jag tycker verkligen det. Och jag tycker att det är klart att man kan prata om värderingar på det sättet, men man kan också välja att prata om de stora samhällsproblem vi har och fundera över hur kristen tro tar sig an världsrekord i skjutningar eller människor i utanförskap för att man inte lär sig språket. Eller för mig är det liksom, jag är förbluffad över tystnaden kring många av våra stora samhällsutmaningar medan man väljer ett antal samhällsutmaningar som man tycker är viktiga. Ibland kan jag tycka, jag säger inte det att det var det som
den biskopen gjorde. Men jag kan ibland tänka att kyrkan pratar om politik så som jag kände att jag pratade tro för några år sedan. Att det är, liksom, det är ganska oreflekterat och ganska liksom snabba slängar hela tiden. Men jag tycker att det finns ju ett behov av ett stort och viktigt samtal om de här stora svåra frågorna. Och som jag inte tycker att man kan klistra etiketter på som partimärkta etiketter. Utan att jag tycker att man behöver... Sen kan man alltid resonera. Är det rätt att ta emot fler eller färre flyktingar? Jag tycker ju att vi ska ha en generös hållning. Det tycker jag. Men jag tycker också att vi har fullt ansvar för människor som kommer hit. Att man inte hamnar i utanförskap eller kriminalitet. Vi måste liksom balansera. Och det är det politiken ska ägna sig åt. Och det tycker jag att de gör ganska bra. Birgitta har något slags sätt att förhålla sig fritt även till sånt som andra verkar komplicera lite för henne, det här med om hon verkligen kan vara gå i linje med Svenska kyrkan och samtidigt vara gift med statsministern. Men jag tycker hon verkar hitta ett sätt. Ja, men verkligen. Ja, men, man förstår ju att hon kommer säkert att få ögonen på sig sådär. Liksom, så man kan ju fundera på om hon mer än andra präster kommer få akta sig för att liksom, låta politisk. Kommer du behöva kämpa ännu mer med den balansen, tror du? För att folk är så... Liksom, förstår du vad jag menar? Kommer folk vara på dig? Kanske. Men det är också så att jag har levt ett helt yrkesliv utanför partipolitiken. Det är inte så att jag är politiker som nu blir präst. Jag är en person som har liksom jobbat i vanligt näringsliv och med vanliga organisationer så hela mitt liv. Jag är inte särskilt politisk, men jag är engagerad. Så många kristna och så många politiskt engagerade. Jag är engagerad i saker som berör mig djupt. Och det hoppas jag naturligtvis ska märkas när jag predikar. Men jag tror inte att det kommer att låta politiskt. Jag tror inte det. Vad har du för liksom personliga andliga vanor så här för att hålla din relation med Gud? Det är på flera nivåer. Alltså jag försöker ibland tänka så här att jag har kanske ett par olika nivåer. Det ena är ju den här liksom dagliga, att verkligen försöka få in det här. Och då kan det vara det här med andlig dagbok. Inte riktigt varje dag, men jag skriver mycket. Läsa. Alltså, vad skriver man i en sån? Jag har aldrig gjort det. Det är bara, du skulle älska det. Ja. Jag bara skriver. Något som jag just nu tänker på. Jag kan läsa någon liten bibeltext. Eller jag kan ha hört något. Eller någon tanke för dagen. Eller någonting. Och sen bara skriver jag. Eller något som är lite så. Och när jag läser den där så är det... Man tänker ganska mycket klokt då och då. Ja. Det där gör jag. Och sen är det spännande att sitta och bläddra tillbaka från där. Ibland är det långa saker, ibland är det två meningar eller något. Så det kan vara lite vad som helst. Det tycker jag är jättebra. Och sen har jag, till och från kör jag en del appar. Just nu är jag lite applös. Jag blev lite trött på att det var mycket telefon. Så då försöker jag liksom läsa någon bibeltext och sen skriva för hand istället. Men sen har jag i min veckorytm, jag börjar varje måndag morgon med mässa här i domkyrkan klockan 8. Och då är det Strängnäs biskop Johan som håller den. Och det är min bästa stund på hela veckan. Det är jättemysigt. Då kickar det liksom igång. Och sen går jag i gudstjänst och så. Men det är det viktiga. Sen den tredje nivån jag har är att jag försöker någon eller ett par gånger om året så försöker jag också åka på retreat eller så. Det där liksom... Att göra något helt annat bortanför vardagen. Där man kan få fördjupa tankar lite mer än vad man hinner i vardagen. Så det är liksom det är helt enskilda. Och sen tänker jag någon sorts gemensamt gudstjänstliv. Och sen det där lite då. Guldkantsreligiöst då. Ja, men det är lite så. Och du berättade att du själv leder retriter och letar efter någon gård. Och Jag tänkt mycket, nu ska jag bli präst, så nu, det där har jag tänkt på i många år, att jag skulle ha en sån där plats dit människor kan få komma och så. Men nu kommer ju den platsen under överskådlig tid i alla fall heta Strängnäs domkyrka, så att nu är det här. Hur mycket är din, liksom, hur mycket känsla är din tro? Alltså, tycker du att du upplever liksom, Gud med känslan också? Ja, hela tiden. Ja. Jag hade anledning att tänka på det här om dagen därför att någon av ungdomarnas
om det var någon respektive eller någon kompis eller något, ställde precis den här frågan liksom, hur kan du tro, nu pratar vi om någon som är liksom 18-19 år, så här, hur kan du tro på det där, hur vet du att du tror liksom? Och då blir jag mer och mer så där, att alltså, hur vet jag att jag älskar mina barn, hur vet jag att jag älskar min man, hur vet jag att jag är älskad av min familj? Men det vet man ju bara. Man bara vet det. Och man vågar lita på det. Och det är faktiskt, när jag tänker efter, när jag försökte förklara det för ungdomarna, så tänkte jag, det är faktiskt exakt samma känsla. Jag bara vet att jag är älskad av Gud. Och jag bara vet att vi har en relation. Ser jag Gud? Nej, men han sitter ju inte där som en materiell. Det fattar jag ju också. Men med? Ja, men absolut. Och jag bara vet det. Jag kan liksom inte intellektualisera det mer. Sen tycker jag att de som har utvecklat liksom en kristen dogmatik och beskrivit saker och så genom århundraden har gjort ett bra jobb. Som kan hjälpa mig att sätta ord på det där. Men egentligen behöver man kanske inte det så ofta. För egentligen räcker den där. Jag vet att jag älskar mina barn. Jag vet att de älskar mig. Och jag vet att jag älskar Gud. Det är ganska schysst. Det är härligt. Vad är din favoritgrej i prästyrket? Alltså, vad älskar du mest att göra? Men, alltså, jag tror ju att fira gudstjänst i form av förrättningar, alltså dop, vigslar och begravning, det är ju helt fantastiskt vilket förtroende man får från människor som lägger så viktiga stunder i livet i ens händer. Det är ju fantastiskt. Men det är ju så mycket, jag tänker den här, liksom, det var inte jag som höll den idag, men den här liksom företagarfrukosten, stora ögon, människor som kommer in i ett kyrkorum och blir helt så här, oj, vad jag är, vördnadsfulla men ändå lite frågande, hur ska jag förhålla mig? Att få vara mitt i det där. Sen tycker jag predikan är roligare att få skriva än att hålla. Därför att jag fortfarande har väldigt, väldigt, väldigt höga krav på mig själv. Och väldigt mycket prestationsångest kring det där. Men jag tycker det är väldigt roligt att få formulera mig. Sen pratade vi vidare lite grann om det här med predikan och frågade Birgitta, vad ska en bra predikan egentligen innehålla? Ja, men och då, jag tycker det var bra, hon sa så här, ja men den ska skava lite och sen så ska den förmedla glädje mot slutet. Och det här med glädje, det verkar vara väldigt viktigt för henne. Alltså, glädjen är för mig också otroligt viktig. Jag kan tycka ibland att kyrkan, inte specifikt just här, men att ibland i vår tradition så är det väldigt mycket, ska jag säga, lite för mig lite väl mycket huvudet på sne och lite... Jag ska säga, det är lite concerning. Alltså det är mycket innerligt, det är varmt, det är inte det. Men jag kan ibland sakna glädjen. Och evangelium, ja ni vet, det är det glada budskapet, det är hoppet. Det är liksom det där. Och ibland kan jag tycka att glädje blir liksom att man blir lite stämplad som naiv. Men i så fall vill jag vara naiv, för att det är något, vi har något. Som andra människor vill se. Och ja, det där med att hopp liksom inte är en... Det är inte egentligen ett val som kristen, utan det är en plikt på något sätt. Att förmedla hopp och glädje. För det är liksom det som är hela kärnan i vår tro. Och det vill jag hålla på med. Hur är det nu här hemma hos den här familjen? Vad pratar ni om mest? Är det liksom tro eller politik? Det här låter ju liksom jätteputsat. Men alltså, det är verkligen någonting däremellan. Det pratas mest om i den här familjen, skulle jag säga, är faktiskt samhällsutmaning, situationen. Vad är det som är i livet och i samhället? Vad är det som rör sig? Det är det pratas mycket om här. Och det kan handla om tjejer som blir förbannade för att det är orättvist på fotbollsplanen. Eller det kan handla om rädslan för skjutningar. Eller vår äldsta dotter jobbade ju i Eskilstuna i 2 år genom fotbollen med flickor i utsatta områden. Och, men ni vet ju, och när man har ungdomar, narkotika, psykisk ohälsa är ett ämne som pratat om jättemycket här hemma. Inte minst då efter att våra barns kusin tog sitt liv. Och sen ytterligare några månader senare så en av våra närmsta vänner, en ung man i samma ålder. Det är den här sortens frågor och det pratar vi extremt mycket om här.
Så det är mycket mer det än att vi liksom skulle prata om politik i meningen liksom för eller emot NATO eller vad det nu skulle vara. Det är klart att vi pratar om det, och på det sättet så pratar vi om tro också. Men det är mycket mindre det faktiskt. Tro och politik är ju på något sätt både ingångsvärden och, vad ska man säga då, resultat av samhällsfrågorna. Men det är engagemanget i de här samhällsfrågorna, och det är väl det som gör att Ulf och jag är så gemensamt engagerade, även om vi liksom sen använder det på helt olika sätt. Om man googlar lite på liksom statsministern, vår nya statsministerfru, och så här, då förstår man att vissa menar att liksom man ska inte underskatta Birgitta Ed som liksom det kraftfaktor. Underskatta inte Birgitta Ed. Men hur mycket makt har du i Sverige? Det är du som drar i trådarna. Ja, ligger det något i det där? Nej, men vi i den här familjen, vi har ju liksom, Ulf och jag har ju levt ihop sedan jag var 15 år. Jag gick i högstadiet när vi träffades, så vi har ju liksom, vi har blivit vuxna tillsammans, vi har levt tillsammans hela våra liv liksom. Och det är klart att vi pratar om allt. Jag är viktig för Ulf och han är extremt viktig för mig. Så är det ju. Betyder det att det liksom är en maktfaktor? Nej, men det är inte så, alltså det är inte så det funkar, tänker jag. Så det är inga punkter i Tidöavtalet som brukar känna att det här var jag nej, som nej, så kan jag inte tänka. För så är det inte. Men det är klart att när man står i viktiga, om man har en sån relation som bygger väldigt mycket på samtal om allt som är viktigt, då är det klart att man pratar om saker. Det, så är det. Och så har det alltid varit. Och numera, folk brukar prata om så här, hur är ett fredagsmys? Idag kommer det vara fredagsmys. Det kommer vara rätt speciellt eftersom min man inte kan prata. Han har ingen röst. Ni har sett honom. Han vinkar. Han säger ingenting. Och nu ska han spara sig för debatt på söndag. Ja, men precis. Men alltså, han kan inte få fram ett ljud knappt. Så, men fredagsmys här... Kan man tänka att det blir en klassisk förböns... Ja, här får man nog göra något stort, tror jag. Ja, precis. Men då tänker jag så att på fredagkvällar normalt när man pratar om liksom, vad är ett fredagsmys? I den här familjen så är ju ett fredagsmys att kunna äta middag tillsammans och att prata väldigt länge. Det är ju liksom, vi hinner ju inte med något annat. Vi brukar alltid säga till varandra, ikväll när vi har ätit så ser vi en film tillsammans, säger vi med ungdomarna. Alla säger det, men det händer ju aldrig. Och det är ju bara för att vi kommer ju liksom aldrig ifrån middagsbordet. Vilka liksom, vi återkommer ju till det här med statsministerfru, men vad, finns det några förväntningar just för att man är gift med statsministern? Har du några åtaganden, några liksom... Jag vet faktiskt inte. Min uppfattning är nog att i princip inte alls. Man kan nog välja att leva precis där man vill och hur man vill. Och så det finns inga formella roller alls. Jag har förstått det som att det kan finnas speciell roll om något annat land bjuder in och tycker att man ska med sig sin fru eller respektive, då kan man ha det. Men vi är ju som familj en familj som gör väldigt mycket saker tillsammans. I meningen att ska man liksom, ska Ulf representera, så är det ganska självklart att både jag och flera i familjen är med. För vi funkar så, vi gör väldigt mycket saker tillsammans. Och de som har sett valaffischer och sånt där har ju noterat säkert att barnen är med på bild. Och vi har ju inte valt den där linjen att barnen aldrig syns oss, utan vi valde, när Ulf gick in i det här uppdraget som partiordförande eller partiledare, så pratade vi mycket om det. Och då sa vi att vi tror inte på idén att han flyttar till en annan planet, som vi då döpte till partiledarplaneten, och är där i några år medan vi lever kvar på jorden, och sen så kommer han hem efter 5 år eller 10 år eller något, och så ska vi försöka docka ihop oss. Utan hans huvudvistelse är på den där planeten, men vi måste hjälpas åt och vara där. Och nu är det ju den här statsministerplaneten och det är nya krav, men vi försöker ändå liksom haka på så mycket det går. Det blir inte bättre av att vi sitter här och undrar vad man gör. Utan det är bättre att nyfiket följa med och se vad händer här. Och se om vi kan göra något kul av det. Tycker du det är kul att slänga på dig en liksom, fancy dress och gå på någon röd matta, tror du? Jag tycker att allt som är nytt är roligt. Jag tycker faktiskt det. Nya människor, nya situationer. Jag tycker det är ju genuint spännande. Vad kul att jag får vara här just nu. Så kan jag verkligen känna. Sen kan jag tycka att det där med kläder, utseende,
att det skrivs i tidningen vad man har på sig. Det där tycker jag är fruktansvärt jobbigt. Jag är inte bra på det där. Jag känner mig inte som någon snygg person. Alltså jag tycker det där, det är faktiskt ärligen den värsta delen av det här. Det betyder inte, jag har inte något problem om jag ska sitta bredvid någon fancy person på en middel. Så det tycker jag bara är jättekul att få ställa 100 frågor och lära mig något nytt. Eller kanske någon Nobelpristagare i år. Det är ju jätteroligt. Men just den där delen som handlar om kläder, smink, hår. Det vore roligare att få gå på den middagen i jeans. Det får man inte, tror jag. Så det är bara att tugga i sig. Det här är faktiskt inte första gången som vi har med statsministerfru i podden. För ett par år sedan hade vi ju Ulla Löfven som var gift med. Och till Harpsund. Ja, stor stund. Men alltså, man kan ju liksom gå in i den rollen på olika sätt. Och det känns ju som att... Birgitta kommer gå in i den lite mer. Eller vad, om man får spekulera. Jag tänker att hon till och med syntes på valaffischen. Ja. Vi får se. Alltså det här var ju, vad finns det för förväntningar på dig som statsministerfru? Men vad kommer det finnas för förväntningar på Ulf som prästman? Ja, det där tycker jag är en bra, viktig fråga. Det är också kanske viktigare. Ja. Ja, men, du har berättat om hans liksom, köttbullinsatser och sådär på... Julen. Ja, precis. Alltså för församlingen. Ja, men Ulf är ju numera medlem i kyrkan och församlingen. Han gick ur som 18-åring men gick in i samband med att vi blev föräldrar och vi fick barn och så. Alltså jag tror ju att här i stan så är förväntningarna väldigt låga egentligen, för nu tänker alla att han har ju så mycket att stå i och sådär. Men det är mera jag, det är klart att jag har en del förväntningar i det här, att står man inför någonting som är stort och nytt och viktigt, så har jag ju förstås förväntningar att min familj engagerat och helhjärtat ställer upp för mig, för att jag ställer upp för dem. Och det gör de ju. Nu i dagarna har de då, de fyra har skickat ut inbjudan till liksom prästvigningen och så här. Så nu är det liksom... Sen är det klart att de kommande åren kommer Ulf inte kunna... Han kommer inte vara församlingspysslare för att han gör andra saker. Men jag blir glad när, till och med när han är i kyrkan första advent när jag sjunger och så. Det är mysigt. Vi har inte ställt vår paradfråga. Hur har du det med Gud idag? Vet ni, idag är det extra bra tror jag. Jag tror faktiskt det. Ja, den här frukosten, jag kommer bara tillbaka till den... I min domkyrka med mina företagarkompisar och så lite orgel på det och lite hembakta bullar. Nej, men det var... Var det som att dina två världar flätades ihop? Tack Gud för det, tänkte jag då. Verkligen. Och jag lever lite det fortfarande. Jag tyckte det var jättehärligt. Har du lätt att känna tacksamhet till Gud? Mm, det har jag faktiskt. Fast inte varje dag, det låter ju som jag... Nej, men det är klart, det där glömmer jag också. Men idag var det tydligt så. Du har ju återkommit i samtalet en del, tänker jag, till hoppet. Vad är din... Alltså, hur ger man människor hopp då? Vad säger man? Jag tänker ju hela tiden att just... Att bara få berätta om hur jag tänker kring hoppet. Och att vi har ett löfte om ett liv som inte slutar här och nu. Och vi har ett löfte om att liksom... Få vandra vidare. Och att den här... Att för mig blir ju... Ja, det är Bo Settelins raden här. Att det går en bro från tro till ro. Att bara känna... Jag behöver inte gå omkring och skutta över förväntan av vad som ska hända efter det här. Utan det är ju någon sorts... Det är ett rofyllt hopp. Det är liksom... Jag behöver inte... Eller det kanske är avsaknaden av rädsla snarare. Vi behöver inte... Det är ingenting... Det finns ingenting jag behöver vara rädd för. Utan jag vågar tro på löftet att det finns någonting som väntar på mig och som inte är farligt, utan tvärtom. Och jag tänkte när jag frågade min mamma bara några månader innan hon gick bort, så satt vi här vid middagsbordet och så frågade jag henne så här, jag måste bara fråga en grej. Är du rädd för att dö? Mamma skulle ju snart fylla 90, så det var ju inte en jättekonstig fråga. Och det är så här, vad glad jag är att du ställer den. Det är aldrig någon som har ställt den frågan till mig. Nähä, tänker jag. Och då sa hon så här, jag är verkligen inte rädd för att dö, men jag vill inte. Jag är inte än. Och sen blev hon ju då, det gick väldigt fort. Hon blev sjuk och fick veta att hon hade en cancerdiagnos och sen gick det ju väldigt fort. Och då sa hon, till och med in i sista dagarna så sa hon, nej men att det skulle gå så här fort. Jag är inte rädd, men jag vill inte. Mm. Och den känslan kan jag verkligen känna, även fast jag är mycket, mycket yngre, att
Nej, jag är inte rädd för det här. Det är lite spännande också. Vad är det där löftet? Liksom, om man ska materialisera löftet, hur ser det ut? Jag vet ju inte det. Det är ju lite gudssprätt att vi som är här, vi kan inte veta, vi vet inte. Och man måste kunna vila i det. Vi har ju en grej som vi också utsätter våra gäster för, och det är att man får välja en kristen sång eller psalm som vi avslutar programmet med. Helst sjunger tillsammans. Ja, alltså. Absolut. Ja. Psalm 303. Ja. Ja, hörni. Hörni, kom. Det är verkligen det, också det här svenskkyrkliga paradigmet. Man ska kunna psalmnummer. Vänta, vad kan det vara? Det går en bro. Det finns en väg till himlen. Ja, det finns en väg. En väg till Guds Jerusalem. Ja, den kan vi ju. Den kan vi. Visst kan vi. Det finns en väg till himmelen. En väg till Guds Jerusalem. Den vägen är den helga tron på Jesus Krist, Guds egen son. Och sen kommer det. Det går en bro från tro till ro i nästa vers. Alltså, lättnad med en gäst som så liksom frimodigt bär sången åt oss. Att det var verkligen, vi var en trio där, känner man. Ja, det där med sången, det börjar bli lite så här spänt för dig ibland. Du känner, nu räcker det. Ja, men jag vet inte, man har hållit ut länge ändå. men det var nu fick ju Birgitta vara lite lead singer. Så... Ja, tack för det, Birgitta. Verkligen. Och vi tackar också hunden Winston som låg på mina fötter under intervjun. Underbar hund. Ja, och vi tackar också Strängnäs som alltid levererar, förstås. Fint stad. Och nu är vi igång. Vi hörs igen om ett par veckor.